Chapeau, alla steakhouse lovers. Välkomna till ett nytt avsnitt med mig, Kapten Mat. Äntligen så ska jag laga premiärrätten och paradrätten på min alldeles egna svensk tillverkade steakhouse. Det blir också då den där gamla svenska restaurangklassiker oxfilé provençal. En helstekt oxfilé med råstekt potatis med oförskämt mycket vitlökssmör. Och till det så blir det ett riktigt franskt, gott, kraftigt rödvin, en Chateauneuf du Pape. Så häng med, så kör vi igång här. Och det jag börjar med, det är den råstekta potatisen. Och då har jag valt en fast sort, en tvättad potatis. Vill ni skala potatisen innan ni skivar den så gör ni det, annars så är de här tvättade potatisarna, det är bara och mandolina ner dem. Och var försiktiga här när ni använder mandolinen, för att det är inga leksaker det här. Och nu är det massor med stärkelse i den, och det märks så där när jag mandolinar den också, den vill nästan suga fast i mandolinen. Så lägger jag den i vatten och så får den ligga här och skämmas i några minuter bara, så att stärkelsen åker ur potatisen. Så blir den så mycket bättre sen när vi ska steka. Annars så kan den klabba in i stekhällen. Tar vi naturligtvis en gammal champagnekylare till det. Ställer den åt sidan där. Rejält mycket vitpeppar som jag rostar i stekhällen först, och sen ska vi mortla den och så gnida in i köttet. Och medan det rostar där, potatisen ligger i vattnet, så ska vi göra lite vitlökssmör. Och till vitlökssmöret så tar jag en halv förpackning smör, blir väl lagom så där. Och här är ju bra att ställa fram smöret i rumstemperatur några timmar innan, så det blir riktigt följsamt så. Här har jag nog slarvat lite grann, det var lite hårt sådär, men det blir mycket smidigare. Och så vitlöksklyftor, tar ni tills ni skäms. Kamerakvinnan och ja, vi tycker om mycket vitlök. Så vi tar väl en 5 klyftor och blir jättebra, det ska vara mycket. Sen tar jag lite ört. Lite provensalska örter och lite torkade. Det kan man naturligtvis ta färska fina örter som man har också i trädgården. Och vi tar några droppar Worcestershire-sås. Och lite persilja. Vi vill ha lite grönt och fint i smöret. Och sen drar jag ihop persiljan till en boll, så jag trycker ihop det riktigt ordentligt. Håll in fingrarna och riktigt finhacka den. Och vad kan det vara? 1 deciliter kanske? Finhackad persilja där. Normalt sett så brukar man ställa in denna i kylen, men den ska ändå smälta ner på oxfilén sen, så att vi låter den ligga här framme i rumstemperatur eller ute vid stekhällen i det fina sommarvädret. Sen när vi har rostat på vitpepparn, så i med den i morten och mortla på den.
Och den här fina oxfilén som har legat framme i någon timme, eller par timmar till och med, tar vi och gnider in mycket salt. Och riktigt massera in pepparn och saltet i den. Och i med vanlig rapsolja. Då vi lägger ner härligheterna. Den har potatisen legat här i vattnet i 10 minuter ungefär. Mycket stärkelse har försvunnit. Ska vi hälla av den. Få växterna lite potatisvatten. Blir de glada. Torkar vi potatisen så vi blir av med så mycket vatten som möjligt. Och bryr oxfilén runt om. Då har vi brynt den runt om och drar upp den på sidan. Får den fortsätta här. Vi har värme här uppe också så det är inga konstigheter. Upp med den där. På med lite mera olja. Och så ska vi steka på potatisen. Och här använder jag hela stekhällen när jag steker potatisen. Sprider ut den rejält så att varje liten potatisskiva kommer åt hällen. Så går det mycket fortare. Jag har ju värme överallt, ända upp hit. Det är ju 3 ringar på stekhällen. Det är ju en rejäl brännare som är 65 cm bred. Så den går ju ända hit ut. Så här finns det verkligen möjlighet att kunna laga på ett effektivt sätt. Och det här är ju också en rätt där man inte får stressa utan den måste få ta sin tid. Potatisen vill vi inte bränna naturligtvis i början utan låt den sakta gå uppåt. Inte för varmt och inte för svalt heller givetvis. Oxfilén ligger där och gottar sig. Och vad passar då inte bättre än att öppna någonting gott att dricka? Eller vad säger du kamera kvinna? Jag trodde aldrig du skulle fråga. Och vad passar då inte bättre än en Chateau Neuf du Pape? En, vad heter den? Jean Videro. Det här är ju faktiskt ett av favoritvinerna som vi någon gång emellan oss kostar på oss. Ett kraftfullt gott vin brukar det vara. Får jag hoppas att även denna blir bra. Och till denna rätten då oxfilé provençal som egentligen är en ursvensk rätt. Men till den så måste vi naturligtvis ha ett franskt vin. Så kamerakvinna, då ska vi se vad denna Jean Videro kan smaka. Jean Videro. Jean Videro, varsågod. Merci. Merci beaucoup. Salut. Salut. Mademoiselle. Oj, det var bra. Ja, men det var bra. Oj, vad bra. Men jag hostar bara för det, så att vinet fel strupe. Den kommer ju bli magisk. Ja, kommer bli magisk.
Normalt sett då när man gör en oxfilé provençal, när man gör det inne i köket så bryner man på köttet rätt så rejält och sen in i en ugnsform och så in i ugnen och så får det ligga där inne och skämmas en kvart 20 minuter ungefär. Men vi stekelslavers, vi gör ju allting ute på stekhällen. Och det här är ju en sån där rätt då vi verkligen pratar om de där rena smakerna. Vi har vitlök, vi har smör, potatis, kött, salt, peppar. Ja, enkelt. Och det enda mest komplicerade är detta. Det är ju det här fina kryddsmöret vi har gjort där, det här vitlökssmöret. Sen ska vi steka på lite harry kuvert också. Som är en riktigt trevlig vegetabilie som passar alldeles utmärkt till oxfilé provençal. Och så har vi det så här riktigt fina tomater som vi kommer att steka på också. Så då har vi de här riktigt fina färgerna. Så har vi lite schalottenlöka. Och schalottenlöken kommer att fräsa tillsammans med harry kuverten där. Börjar den råstekta potatisen bli så här riktigt fin som vi vill ha den. En del bitar är så där riktigt knapigt stekta och fina. Då pressar vi ytterligare lite vitlök i det här. Ta ett par tre klyftor. Och sen vill vi självklart ha smör i det här. Ta en rejäl bit med smör. För detta är ju verkligen en sån där rätt där vi inte ska snåla på smöret. Vi ska inte snåla på peppret överhuvudtaget. Och bara det här nu blanda i den här pressade vitlöken tillsammans med smör. Oj, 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 oj. Och vitlöken lägger vi inte i för tidigt heller. Vi vill inte bränna på den utan den ska ha den här fräschören i sig. Den ska bara vändas om och svettas och ångas lite grann här. Och nu tänker jag någonstans att vi lägger upp potatisen på sidan där. Stänger av den översta ringen så får det ligga här uppe och på eftervärme. Har vi fortfarande på värmen här nere för i oxfilén där. Och här öser vi den med smöret, alltså vi lägger den, vi snurrar runt den. Eller så tar man någonting och bara öser den hela tiden med en sked eller någonting. Så kan man ta en termometer, har man en sån i fickan. Och här någonstans. Nu är den uppe på 49 grader. Vad gör jag när den är 49 grader? Då lägger jag upp den på sidan där. För nu kommer den gå upp ytterligare i temperatur. Ta lite smörpapper. Det har jag gjort i tidigare avsnitt också. En riktigt ett bra trick att lägga i den. Och så får den ligga här och vila en 10 minuter ungefär. Under tiden den vilar där så steker vi på harry kuvert. Tomater och schalottenlök. Och detta behöver inga längre tider heller utan vänd runt det några minuter bara. Så att vi har kvar det här goda knastret i här i kuvertet. Och de här tomaterna, de gör ju så mycket att få med också. Och här bara kasta i dem med kvistar så kan man ta bort kvistarna sen. Efter en stund så, de lossar ju så fint. Sen när jag brynt på det här i några minuter så stänger jag av värmen. För detta ligga här nu och gotta till sig på riktigt. Lite flingsalt på det. Och svartpeppar. Så oxfilén legat här och vilat en bra stund i pappret. Ungefär 10 minuter. Ja, den känns så fin, gör den. Och denna skär vi i centimeter tjocka skivor. Ni ser ju här, det här är ju perfekt.
Sen lägger vi upp allting på ett stort, fint uppläggningsfat. Ställer vi fram hela fatet på bordet sen, så tar gästerna det de vill ha. Och brännaren är ju ett utmärkt verktyg när man är ute vid stekhällen. Att bränna på det sista ovanifrån. Och här, mina vänner, har vi en oxfilé provençal. Och naturligtvis räddar en i nöden när man jobbar lite grann med stekhällen ute. Det är ju brännaren. Bränna på smöret så det verkligen bara smälter ner och gottar till sig i köttet. Och denna ställer man fram på bordet. Här har man en riktigt fin tallrik att njuta av flera personer. Det skulle jag kunna tänka mig. Det räcker ju i varje fall gott och väl till en 6 personer som huvudrätt. Ja, det här ska ju bli riktigt intressant. Första maträtten lagad på min egna stekhälla. Då är det en bit oxfilé, lite vitlökssmör, lite råstekt potatis där. Är det så gott, vet ni? Det är ju så gott. Mina vänner, det här oxfilé provençal på stekhäll, det är riktigt, det är paradrätten ni kan laga ute på stekhällen utan besvär. Sen storleken på stekhällen spelar ingen roll, så här, ut i naturen, laga stekhäll, ut på gårdsplanen, ut på villatomten, radhuslängan, sommarstugan, ut i skärgården, var ni än är, ut på fjället. Laga oxfilé provençal på stekhällen. Enkelheten i sig själv. Och till det naturligtvis ett gott rött vin eller en kall öl kan man dricka också. Men det här kraftfulla vinet, det var riktigt fint. Mina vänner, tack för att ni har tittat. Hoppas att ni har tyckt avsnittet varit bra. Och tycker ni det, så gå in och prenumerera på kanalen. Och även om ni inte prenumererar, ni är välkomna nästa vecka. Varje torsdag 16.00 så kommer det nya fina avsnitt på kanalen. Med mig och kamerakvinnan bakom kameran. Så vi säger så här, skepp ohoj och skål på er. Och tack för att ni har tittat, så ses vi om en vecka igen. Ciao!